Ta-da! Hallå! Jag är tillbaka och den här gången ska jag faktiskt göra en inhaul. Jag kan inte uttala det, men yes, that's how I say it. Och jag har öppnat påsarna redan, så att det är lite mer ordning och reda på allting och typ så. Men jag ska testa allting. Så ni får följa med, och jag kunde inte vänta med att prova lite grejer, så lite provat och visat in. Okej, men let's go rakt in i det bara. Tjuff! Det här är det första setet. Eller alltså, det här är inget set egentligen. Men de var liksom för sig. Men det är superfint och supermjukt. Och om jag fattar hur man gör när man klipper in en bild på plagget, så ska jag göra det. Om inte, så sorry for that. Men jag kan skriva ner priserna i alla fall, för att de står i alla fall på beställningen. So yes, let's start with the next one. Eller först kanske jag ska ta lite smycken. Jag vet inte vart fokuset är, för att jag har ingen viewfinder. Men det här halsbandet, vet inte hur det här blir. Här är ett halsband som är så sjukt fint. Jag har även superfina örhängen. Simpla men så fina. Vi går bara vidare till nästa plagg. Och då ska jag dra mig den här. Alltså den är så jättelen. Eller inte len, men alltså den är så här mjuk och skön liksom. I materialet. Och på den här står det brilliant. Alltså jag vet inte om jag är för hög på kameran, men det märker vi sen. Det passar skitbra ihop med det här. Och jag tycker den är väldigt, väldigt fin. Den här faktiskt. Jag vet inte hur bra det rosa syns, men den är så här bara, det lyser rosa om den här. Och ja, det blev lite rosa. Så vi får se hur det blir med mitt röda hår. Men ja, den här är superfin i alla fall, och pris finns down here somewhere. So let's go to the next one. Och den här har typ alla sett säkert som har varit på Shein. Zoom. Det står honey, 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 honey. Det blir lite som ABBA ju. Honey, honey, nej. Honey, honey, ta-ta-ta-ra. Honey, honey. Alltså den här är supermjuk. Verkligen. Och jätteskön. Frågan är, alltså jag har ingen spegel heller, så jag vet inte hur det här ser ut, men det blir spännande att se sen hur det sitter när jag redigerar ju så. Alltså det känns bara som att jag ställer mig upp, sätter mig ner, ställer mig upp, sätter mig ner. Men den här är väldigt så här, väldigt mjuk och len och gosig liksom att ha på sig. Så ja, vi får väl se. Jag ska klippa lite så att man kan göra hål här nere så att det blir såna här liksom. Joe! Yes, let's go into the next one. En grej som går mycket på Shein. Svart och rosa är dock sjukt snyggt ihop. Och jag blev lite så här rosa, lila-ish. Sånt på allt. Tydligen. Och sist ni såg mig i min kanal så hade jag blont hår. Sen har jag haft turkost hår emellan. Och lila. Och nu gick jag tillbaka till rött igen, så yay. Men här är den här tröjan på. Den känns ganska gullig faktiskt. Så jag hoppas att den är lika gullig. Typ. Och det är världens längsta snören på de här, så de får man klippa till. Men ja, alltså supergullig liksom. Jag känner mig så jättegullig. Som sagt, jag vet inte hur håret skär sig eller någonting, men I'll see. And you see it now. So yeah, let's jump into the next one, right? Här har vi en vit. Så den här är jätteenkel. Det står bara Simply Blessed. Och jag tycker den är så sjukt fin. Den här är lite oversized för mig. Alltså den här är en S. Men alltså grejen är att jag vill... Den här sitter väldigt fint, men den är för stor. Så jag vill typ ha den like this. Eller alltså klippa i den. Så att den blir liksom mindre och mer följsamma grejer liksom. Så, men ja, den är supersöt annars. Eller väldigt, väldigt fin. Tycker jag. Också för att jag är troende, så det är väldigt, väldigt fint. Ta fram mitt kors. Lite fint. Awesome!
Så yay, alltså den är jättestor på mig. Mm. Men den är superfin. Så. Jag har faktiskt en till vit, så vi kan gå till den till direkt. Och på den står det Positivity starts from within. Allow yourself to grow. Alltså hur fint. Den vita är typ gräddvit. Den andra var liksom white liksom. Den ser så här. Också så här jättevanlig, jätteenkel, jättetråkig rent så. Men ja, jag vill som sagt klippa till och liksom fixa i ordning. Så ja, jag tror att den blir jättefin sen när den är klar. Just nu är den bara en vanlig cozy shirt för att den är stor för mitt tycke liksom. Så yes. Let's go to the next one. Alltså det känns väldigt konstigt att inte ha en viewfinder. Jag sitter verkligen och pratar ut i luften. Typ favorittröjan ever. This one. I tried being normal once. Worst 2 minutes of my life. Alltså, den tröjan. Den är så sjukt klockren. Och den är så galet jag. Normal is boring. I can just say. Och den ser ut så här. Den här sitter sjukt mycket bättre än de vita. Den här är väldigt fin från början faktiskt. Så, ja. Men alltså man kan ju typ, jag tycker om att göra liksom typ så. Alltså bara så att det blir en annan grej av tröjan. Alltså då kan man bara sätta en tofs tillbaka. Om man vill det. Så jag får se om jag ska klippa i den, men den är väldigt fin liksom. And go! Så. Om ni tycker att jag pratar fort eller hoppar fort är för att jag har rött batteri på kameran. Så det är liksom bara go all in liksom. Och jag hoppas att jag är i fokus. Enkel, jättefin, men finaste ordet. Enough. Alltså det är typ det finaste ordet som finns nästan. Att liksom, ja men du, det är okej. Du är tillräcklig. Du räcker till. Det är typ det finaste ordet som finns. Verkligen så. Alltså den här sitter också som den svarta ungefär. Så sjukt fin. Alltså, åh. Alltså det fanns massa sån här alltså positivity citat liksom. Man bara, I want them all. I want them all. Alltså självkärlek, self-positivity och self-care. Ah, it's so important. So, yes. Nu kan jag faktiskt passa på att visa en jättefin kedja också som jag har. Om jag inte har gjort kaos med den. Men alltså den bara så här. Så man kan sätta den liksom på byxorna, eller så här, eller liksom hur man vill. Och jag älskar stjärnor. Jag tycker det är fint. Så, massa fint. Alltså det här är typ 1 miljon såhär genomhängliga tofsar, fast de är brutalt stora. Alltså de är mycket större än mitt finger liksom. Men alltså det är 1 miljon här jag gjorde med. They are working. Jag har dem i mitt hår idag när jag har massa flätor. Jag har massa små flätor i mitt hår, även om det inte syns. Jag vet inte, men that's awesome. Och sen, jag älskar smink. Så jag köpte en sån här. Alltså massa sån här. Alltså såna här heter det. Alltså självhäftande stickers liksom. Rhinestones. Jag älskar att hålla på med sånt för att det är så sjukt fint. Och liksom, man kostar liksom 10-11 spänn istället för typ 50. Så jag bara, yes, I have 3 of them. Så, yay! Och de är svinbara och de verkligen så här glittrar, lyser verkligen så här, tjo, inte lyser men alltså, de är sjukt, sjukt fina. Det här är inte om ni öppnar, men det är en så här låda för 18 spänn. Med massa olika stjärnstickers, hjärtan. Och så glittergrejer allmänt, det är bara att de inte är självhäftande. Men det här kan man göra till naglar eller smink eller vad man vill liksom. Så då hoppar vi i nästa plagg tycker jag. En nättopp. Den är superfin. Jättesimpel men alltså, jag älskar nät. Så, då tar vi nästa sak som är regnbågsfärgad. Alltså det här är typ det lenaste materialet.
jag någonsin har känt på. Alltså, ja. Ni kan inte känna det, men alltså det är helt magiskt. Och så står det Be Happy. Alltså den här jättelång och jätteoversize. Den kan man ju säkert dra över så här om man vill också. Alltså den är så len och mjuk, alltså ni förstår inte. Oh. Alltså den här är magisk, den här skulle jag kunna bo i en del. Alltså wow. Alltså färgerna, snälla någon. Alltså jag blev så glad när jag såg den här. Den är jätteosajt, man kan göra en sån om man vill. Det är avsnitt. Men det är också bara att köra liksom, man kan göra mycket med de här metoderna. Men alltså hur fin. Alltså hur glad blir man inte av de här. I am just asking. Så yes, hoppa in i nästa plagg då. Och det här är faktiskt ett set på riktigt nu. Här, överdelen. Alltså det här är så sjukt fint. Och så mjukt och så skönt. Och så lent och så mysigt. Alltså hallå. Den är så sjukt mysig, det är typ pyjamas-ish. Men jag har använt den ute, utan problem. Och liksom, all aboard self-love train. Alltså hur amazing. Sen får man de här byxorna till. Vi ska se om jag kan visa dem på något bättre sätt. För att, alltså jag älskar dem. Samtidigt som inte alls. För att egentligen tycker jag mer. Alltså när det inte är så bulliga byxor eller vad man säger. Kan man stå här. Det här vet inte jag vad det blir någonting av. Men de är väldigt så här baggy liksom. Aj, jag har en ny piercad navel. Men liksom de, man kan dra upp dem om man vill. Liksom ha dem lite mitt emellan. Men alltså de är så lena, så mjuka, så sköna. Så alltså, ja, man är så mysig när man går runt i här. Alltså hur mysig. Man vill ju liksom bara krama sig själv liksom. Eller hur? Right. Okej, då är det faktiskt bara ett plagg kvar. Men det är en väldigt massa inredning kvar. Here we're talking, alltså neon. Wow. Alltså neon är så fruktansvärt fint. Jag älskar verkligen så här. Alltså färger som lyser. Och liksom, de syns. Alltså jag blir jätteglad av den här färgen. I'll show you. Men lite snabbt bara med inredning. Jag har köpt kökshanddukar som är rosa och med blommor. Jag tyckte de var jättefina, romantiska och fina så här liksom. Dock luddar de också kopiöst. Jag är inte lika mycket längre, men ja. Sjukt fin. Alltså sen en massa olika. Det här är typ, man kan lägga det i alltså besticklådan typ som så här underlägg. Alltså det är jättefint med rosor på. Men jag ska se om jag kan försöka få upp det som kakel-ish. Jag vet inte hur, för det har inte gått så bra än så länge, men jag har tre sådana här. Så jag har lite att prova med. Sen är det bara en sån här lila dekorationsblomma-ish. Och en ljusringa. Alltså jag älskar rosor. Det är det finaste som finns. Och liksom så här, och då lyser den. Så här. Alltså hur fin. Alltså really. Ah, oh, it's so dreamy. Så den ska jag prova sen. Den här ljusringen, den är väldigt så här. Alltså rosorna känns som skumgummi. Verkligen. Så jag vet inte om jag kommer våga tända den här faktiskt. Men ja. Men jag tänker i alla fall att jag ska tända allting i slutet av videon så ni bara får se hur det lyser liksom. Och sen har vi ännu en blomgelang. Fast den är bara, alltså bara en gelang utan lampljus liksom. Men alltså titta på fint. Ah, alltså jag älskar sånt här, Och alltså där det här trädet. Wow! Jag älskar lila. Och det kommer ni få se nu. Alltså titta seriöst. Hur fint är inte det här trädet? Alltså wow. Och jag köpte två sådana, fast de hette olika saker och kostade olika mycket. Så
Så de ska ju prova bredvid varandra och se om det är någon skillnad. Sen är det lite så här stickers och grejer. Det var väldigt mosigt när det kom, men annars kan man sätta det här på ett typ toalettlocket. Så det ska jag prova. Här kan jag tatuera mig lite, eftersom att jag har inga tatueringar. Jag har inte öppnat de här, men det är massa rosor på. Här är ett körsbärsträd tror jag på. Om jag sätter upp det kan jag visa hur det ser ut. Här har jag ingen aning om, för att jag inte har öppnat. Ska man göra det kanske? Jag tror jag vet vad det är, men ändå inte. Okej, nej, den vill jag inte. Då vill jag inte heller då. Men, yay! Jag hoppas att ni tyckte att den här hålen var rolig. Och att ni tyckte om den. Ni får jättegärna kommentera om det är någonting ni undrar av med priser eller storlekar. Även om jag försöker skriva ut så mycket som möjligt om det. Nej men, yay. Hej. Tusen tack för att ni kollade. Gilla och kommentera gärna. Och prenumerera. Yeah. Okej, ha det superfint. Gilla och kommentera om du vill. Du får jättegärna följa mig, då blir jag jätteglad. Ja. Så får ni ha det massa bra så länge, så ses vi nästa gång. Bye bye! Thank you.